I den här uppgiften så har jag 1000 kulor i en låda och sannolikheten för att plocka upp en röd kula är 1 på 8 och sannolikheten att plocka upp en blå är 4 på 5. Så om jag har 1000 kulor totalt så kommer jag att plocka upp en åttondel av de här 1000 kulorna kommer att vara röda. Så totalt antal röda kommer att vara 1000 gånger sannolikheten 1/8. Och 1000 gånger 1/8, det är detsamma som 125. Så det finns 125 stycken röda kulor av de här 1000. Och så tittar jag på totalt antal blå. Så kommer 4/5 av de här 1000 kulorna att vara blå, alltså 1000 gånger 4/5. Och 1000 gånger 4/5, det är 800 stycken. Och då får jag det att 800 kulor plus 125 kulor, det är lika med 925 stycken. Och det är ju inte detsamma som 1000 kulor. Det betyder det att jag måste ha 75 stycken kulor som inte är röda eller blå. Så jag skriver så här, det finns 75 stycken kulor som har någon annan färg. En blå och röd. Så det kan vara gula kulor, gröna kulor eller randiga, rutiga, vilka kulor som helst. Det vet vi ingenting om. Men vi vet att de här kulorna är 75 stycken till antal.